Malmö vinner med 5-0 mot Karlskrona. Ett högst oväntat resultat på förhand, men det måste ju vara ett förbannat skönt för er i Malmö. Ja, det var det. Det är oväntat. Just resultatet 5-0 kanske är oväntat, men 3 poäng tycker jag inte var oväntat. Ja, vad är det ni gör bra idag? Framförallt defensivt. Vi offrar oss. Vi går inte bort oss så mycket som vi har gjort tidigare de andra matcherna. Det är lite vi har försökt pusha på. Det är att vi täppar till hemåt. Sen så kommer målen. Det har varit lite tufft med att göra framåt, mål framåt också tidigare. Men idag släppte både, vi var riktigt bra defensivt. Sen släppte det framåt också. Ja, det släpper loss där lite i andra perioden. När ni väl får 2-an så känns det som att nu spelar vi ut. Ja, men och sen har vi det studsat lite med oss idag. Det känns som att vi har studsat mycket mot oss. Vi har inte haft skjutit mycket skott varje match, men inte gjort så många mål som vi har behövt. Och idag så skjuter vi helt okej. Okay. Vi skjuter, tror jag, 32 skott och vi har 5. Det är bra utdelning. Innan matchen så skrev jag, i eftermiddag skrev jag Robin Alvarez, var är du? Mattias Persson, var är du? Daniel Wiksten, var är du? Men ni täppte igen mig rätt bra tycker jag. Jaså? Ja, med tanke på att ni producerar på det sättet som ni gör idag. Ja, nej, men det är väl inget, och då har du helt rätt i. Det är inga konstigheter. Det har varit tufft. Och många matcher här när vi har torskat, det är ju backarna egentligen som har stått för målen. Och så det gäller egentligen precis. Vi får vara som ska göra det. Det har varit tufft. Men dock så har vi hela tiden pushat varandra att vi har chanserna. De är där. Vi ska bara trycka dit den sista. Och det gör grabbarna här ute då. Det är kul. 3 assist, det hör kanske inte i vanligheten att du syns bara den kolumnen. Nej, assist. Jag är inte så bra på att passa pucken, men det lyckades bra idag, så det var kul. Ni gör ju inga mål i powerplay idag. Det känns som det ändå finns ett kapital där att få ut. Ja, det första kändes som ett powerplay. Det var det inte, det var 6.5. Ja, det var det. Men ja, det var, jag vet inte om vi hade någon riktig farlig målchans, men vi tyckte ändå vår powerplay kändes som vi hade en bra spel, och det som du sa, vi tryckte inte dit den, men det är båda gott. Hur kändes det med Kollar och Mattias Persson? Känns bra. Nu har jag och Persson spelat ett par matcher tillsammans, lite fram och tillbaka. Och vi bör hitta varandra mer och mer. Och vi pratar mycket, det tror jag är väldigt viktigt för en kedja. Att prata mycket och kommunicera. Och då, på det sättet så tror jag man bör hitta varandra mer och mer. Och det tycker jag vi gör. Nu är det tröja här på torsdag. Vad ska ni ta med er från den här matchen för att göra det bra där uppe? Det är ju en jobbig bortamatch. Ja, defensivt. Vi måste spela både defensivt, ligga på rätt sida. Och Ponte är en riktigt bra match idag. Och det är viktigt. Vi behöver en målvakt som nästan står på huvudet. Och även vi utspelar att vi offrar oss för att inte släppa in. Ligger rätt sida och täcker skott. Och om vi gör det så tror jag... Då tror jag vi tar 3 poäng. Hur är det att ha en målvakt som står på huvudet, som du säger, som gör den här äckligt bra insatsen? Det måste ju stärka er utespelare riktigt mycket också. Ja, det är jätteviktigt. Men sen kan man ju inte tro att målvakt står på huvudet varje match. Det funkar inte. Men det är viktigt att de gör det någon gång. Eller gör det någon gång då och då. För då får man mer förtroende för målvakten, och han får bättre självförtroende. Och sen så gäller det, som jag sa innan, att vi får alltså, och backar hela laget, hjälper verkligen målvakten att hålla tätt.